Boendesegregationen är genomgripande. Det råder brist på poliser. Det råder brist på uppsökande och kraftfullt socialt arbete. Det råder brist på idrott och kultur för många barn och unga. Förskola och grundskola klarar inte fullt ut sitt uppdrag. Stora sektorer av arbetsmarknaden präglas av arbetslivskriminalitet och stor otrygghet. Vi står och öser med en tesked eller två ur badkaret fyllt till bredden av kriminella gäng. Medan kranen står på i andra änden. Nyrekryteringen till gängen måste stoppas. Men Tidumajoriteten ser bara halva problemet och presenterar därför bara halva lösningar.